Den här videon handlar om olika kroppars volym. Det beror på hur den ser ut. Så det finns speciell formell hur man räknar volym på dem. När det handlar om rätt block så det är enkelt att se. Till exempel nu då. Vi går igenom rätt block, prisma, cylinder. Den som är viktigt i den här är att ni måste titta på basytan. Till exempel den här nu då. De introducerar nya begrepp till er nu. Till exempel den här. Basytan är viktigt för er att förstå. Den här basytan så kallas de stort B. Plötsligt. Det blev stort B. Och då pratar man om RA. Längden A och längden B. Alltså längden AB. Produkten av längden AB. Och har man två dimensioner så har man area. Så det här är stort B. Är arean till den här. Den här som vi har. Exakt samma som arean där uppe naturligtvis. Men vi pratar om basytan. Ytan. Då har man den här då. För att beräkna volym på den så ska man multiplicera med höjden. Som ni ser här, allt det här, alla den här har samma formell. V är lika med stort B multiplicerat med höjden. Alltså volymen är lika med basytan multiplicerat med höjden. Men basytan kan vara olika. Så basytan i den här, ytan i den här, är orienterad till en rektangel. Och basytan i prisma, som har triangel, yta. Då måste man räkna basytan som man räknar triangel. Och en cylinder som har cirkel, så räknar man basytan som är. Så man räknar cirkel då. Så det är samma sätt att räkna, samma formell, men B ändrar sig på något sätt här. Så den här är för rätt block, den här för prisma, den här för, kan jag benämna kanske, för cylinder. Så kan man säga så också för att benämna. Så det är jätteviktigt att ni måste urskilja. Därför att den som ni kommer att se på formelbladet, i formelbladet, är den här. Och då måste ni kunna förstå att B beror på vad ni räknar. Om ni räknar en rätt block så måste ni multiplicera längderna. Alltså som en rektangel. Pratar ni om prisma som är basen, triangel, så ni måste räkna den här då, den basen, exakt samma som den här, den här. Så har ni A multiplicerar med B, vidare med 2 multiplicerar med höjden. Och radien gånger B, vet ni att det är orienterat. Cirkel som ni har räknat förut.